Klockan är 5:15 och vi lämnar Flisslingen. Hamnkapten han sa leave 1 hour after high tide for the best current. Och det betyder att då skulle vi lämnat klockan 4. Sovmorgon. För det var för tidigt, tyckte vi. Men nu så är vi på väg. Vi får lite ström med oss i alla fall. I förra avsnittet gled vi genom Standing Mast Route till Flisslingen. Jättemörkt detta. Det är den sista bron innan man kommer in i Flisslingen. Och här framme kommer vi till Sluss. I don't wanna waste time. I remember tonight I found something here with you. Running by the roadside, wait up for me. I'd go anywhere that you do. Put it all out in the open. No, we don't have to control it. Put it all out in the open. It's only for a moment. It's a lifetime of emotion. Put it all out in the open. Don't tell me it's time to go. Now that we made this far. Wandered to a broken, never look back to the ocean. Still know you'll meet me at home. When we're lost and out of focus and we don't know where the road is. Still know you'll meet me at home. Här har vi 3 svenska flaggor. En på Charlie, en på Taipan och en på Lillskiten. When I can't decide and the fear leaves me blind, you always will lead me through. If you need me at the wrong time, throw it all out by the wayside. There's nothing that I wouldn't do. Put it all out in the open. No, we don't have to control it. Put it all out in the open. If it's only for a moment, it's a lifetime of emotions. Put it all out in the open. Don't tell me it's time to go. Jaha, vad vet du nu om Dunkirk, darling? Att det är den största evakueringen som har skett härifrån Dunkirk 1940. Oj, oj, oj. Ja. Så där borta är hamnen vi har lagt till i. Och nu är det på väg mot lågvatten. Och det är fortfarande 2 timmar dit. 6 meters skillnad på vattnet här. Det är så fascinerande. Kolla! Vad ska du göra, Alf? Jag är inne och köper pommes frites. Jag tror inte de säljer till dig. De kommer att kasta ut den. Man kan inte se ut på det viset. Under tiden väntar jag här utanför utan munskydd. Vi har inte riktigt läst på om man ska ha det alltid eller bara när man är inne i affärer. Om klockan är 7 kanske. Här uppe var vattnet innan. Och 8:30 är det lågvatten här idag. Jag ska se vad klockan är på riktigt. Jag var gissade 7:30. Jag gissade på... Ja, hon är 7:30. Som 1 timme är det lågvatten som lägst. Varför går du så bakåt lite, Alf?
Jag tar små steg. Jag vill inte. Lilla! Det är ett brant neråt mig. Har vi gjort en utflykt på stan i regnet. Nu slutar det regna. Hustrun har de här. Så, snabbvisit i Dunkirk, eller hur man säger. Och det är lågvatten här. Här har vi annars vatten. Här plockar de ostron och annat mumsigt, antar jag. Det där kan vi inte riktigt. Får vi lära oss från en local. Jag vet inte om jag filmade de här pålarna, röda och vita, igår när vi kom in. Men nu är de helt fria från vatten. Och igår såg det ut som sjunkna skepp. Då har vi Calais där. Och vi har Alf där. Han mäckar med vår motorseglingstriangel. Och så har vi Dover där. Och Engelska kanalen. Vi såg på varann när vi närmade oss land. Pang! Så kunde det gått. Så nu möttes de mellan Dover och Calais. Är det mycket trafikerat idag, Alf? Nej. Engelska kanalen. Det går lite färger. En och annan Cargo. Men det här var musik. Ingen action här inte. Men motström har vi så det räcker. Mm. Men det är en annan sak. Nu är det lågvatten när vi kommer in i Boulogne-sur-Mer. Eller i alla fall på väg ner. Ser man här nu på. Vi kommer in typ med väggar runt omkring oss. Här blir vi över helgen. Är det tänkt? Då var det dags att tvätta igen. Här i Boulogne-sur-Mer har de 4 tvättmaskiner. Så jag kan slänga i 2. 5 euro kostar det per tvätt. Och sen springer jag tvärs över gatan och köper lite nybakade bullar av den typen de har. Allt vill ha ostfrallor. Jag vet inte om de har svenska ostfrallor på de franska bagerierna. Vi får se. Fortsättning följer. Och nu är det lågvatten igen. Men jag vaknade i natt vid 3 och tittade. Då hade alltså vattnet höjts så att fiskebåtarna där borta, de låg alltså alldeles uppe vid kanten. Det är så fascinerande. Jag tycker det är så häftigt. Och här har vi, ja vad heter en sån här? Det är ingen trappa. Det heter en, oh shit vad brant. Brant är det i alla fall. Jag får ta små steg. Shit. Och så ner, men det syns ju inte hur brant det är. Ja, vi tar det lugnt upp. Jag fortsätter uppåt. Små steg. Det är skitbrant. Jag vet inte om det går att filma och få till det. Men det
vi ha för något? Do you speak English? No. Okay. Jo då, de hade något ostbulle liknande och pizza. Bonjour. Här har vi hittat till fiskmarknaden. Grand. Merci. Och nu är det alltså högvatten. Så nu ser man inte det där när jag gick här i morse. Alla musslor och under. Det liksom bara är där under. Häftigt. Och de här pelarna är bara så korta. När de annars är jättelånga. Och här är hamnen nu. Och där är den där gånggrejen. Och där borta fiskebåtarna, de är precis uppe vid kajkanten. Och nu är den helt rak. Som var så brant innan idag. Nu är klockan 9 på kvällen och det är lågvatten. 0,68 ovanför chartdatum. Imorgon klockan 2:45 kommer här vara högvatten 9,5 meter högre. Skithäftigt. Han har pysslat lite, eller hur? Har vi gjort. Jag har tvättat lite. Ja, jag har lagat radarn. Har du lagat radarn? Jajamän. Wow! Jag skulle bara stå på stand, liksom värma upp i 60 sekunder. Vi har inte haft tid att vänta så länge. Så jag har trott att det har varit något fel. Alf tålamodigt Karlsson. Ja. Ja. Vill du hämta instruktionsböckerna? Ja. Ja. Men det var ju tur, de var så lättlagad då ju. Skarven har hittat kvällsmat. Mumma, oj, de kämpar. Han är rätt skicklig. Jag ska inte ta död på den. Säkert bita den. Nej, nu försvann de. Nu är det brottningsmatch i vattnet. Vi ser om han kommer upp snart. Där kommer han. Han kämpar vidare. Oj, han äter upp hela. Där slank den ner. Jesus, så äckligt. Ja, ålen ålar vi sig där inne i magen på dem. Det är så det ska gå till. Ja, han får... Han fick ner den. Och den kämpar för att komma upp igen. Det här ser lite högfärdig ut nu. Jag vet inte vad den ska komma ut. Jag är inte så tjock alls.
Så ja. Ja, han är nog nöjd. Nu ska vi sammanställa tredje månadens kostnader. Ja. Och månad 3, då har vi lämnat Sverige. Då har vi inte varit där alls. Då har vi hamnavgifter på 3,5 ungefär. Mat 4 och 3. Sprit inklusive, vi köpte en hel del tonic också på Helgoland. 1900 spänn. Glasskontot håller vi stabilt runt 50-lappen månad 3. Vi har varit på restaurang, där har vi slarvat lite. 1400 spänn. Båtgrejer 1600, så det var inte så farligt. Diesel, det har blivit mycket diesel. 2 500. Internet, telefon och sånt. 800 spänn ungefär. Och sen har vi köpt en kickbike. Sån här elektrisk elskoter för 2 500 i Harlem. Men det är en investering, så den går liksom inte med. Så att vi har gjort av med strax under 17 000 månaden nummer 3. That's it folks. Och nu står vi vid ett krutmagasin i Frankrike. Och dagens sportprojekt, världens enklaste. Var ska jag titta? Jag ska inte titta där. Du ska titta där, va? Ja, du ska titta där. Ja. Dagens sportprojekt i... Var är vi? Boulogne-sur-Mer. Dagens båtprojekt i Boulogne-sur-Mer. Världens enklaste, ett litet inbrottslarm. Uppfartslarm, köpt på Biltema hemma i Sverige innan vi gav oss iväg. Men det tar lite tid ibland att bli färdig och komma igång. Batteridrivet förvisso. Har vi skruvat upp den däckaren där. Och sen så har vi då en sån här. Och så kan man ha den på high eller low. Och så sätter vi på den. Så låter det. Låter som en sån. Kom in i affären. Pling. Så är den där. Ska vi se här nu. Kommer det någon skurk och bandit här. Titta. Sätter den igång. Och så kommer skurken här igen. Försöker ta sig igenom. Och vi kan röra oss fritt nere i båten. Vi behöver inte sätta av och på det på natten. Är du fångad? Där uppe är det ju torrt. Aj, aj, aj. Fångad i högvatten. Ja. Det kommer. Akta dig nu. Gick det bra?